Varmt välkommen till ännu ett avsnitt i vår serie med reflektioner inför kommande söndag. Jätteroligt att du följer det här och du har växlat in på RPG, Betlehemskyrkans YouTube-kanal, eller på Betlehemskyrkans egen YouTube-kanal. Jag heter Per Duregård. Och denna femte söndagen i påsktiden som ligger framför oss har temat att växa i tro. Och som min gäst och samtalspartner idag har jag förmånen att ha Svante Myrén. Välkommen Svante. Tack. Säg något kort om dig. Jag har ju tillhört den här församlingen några år och jag har varit pastor i hela mitt liv. Men det är det stora att bara dela trosgemenskap och jag hoppas det ska framgå i vårt samtal. Ja, du är så varmt välkommen. Tack. Och då Svante, kan väl du berätta vad du ska läsa som är söndags evangelietext och sen läsa den för oss? Det är ju ur Jesu avskedssamtal med sina lärjungar. Och jag finner texten i Johannes evangeliets 15 kapitel. Där Jesus säger, bliv kvar i min kärlek. Om ni håller mina bud, blir ni kvar i min kärlek. Så som jag har hållit min faders bud och är kvar i hans kärlek. Detta jag har sagt er för att min glädje ska vara i er och er glädje bli fullkomlig. Mitt bud är detta, att ni ska älska varandra så som jag har älskat er. Ingen har större kärlek än den som ger sitt liv för sina vänner. Ni är mina vänner om ni gör vad jag befaller er. Jag kallar er inte längre tjänare. Ty en tjänare vet inte vad hans herre gör. Jag kallar er vänner. Därför har jag låtit er veta allt vad jag har hört av min fader. Ni har inte utvalt mig, utan jag har utvalt er och bestämt er till att gå ut i världen och bära frukt. Frukt som består. Och då ska fadern ge er vad ni än ber honom om i mitt namn. Detta befaller jag er, att ni ska älska varandra. Tack Svante. Och som alltid när jag samtalar med en gäst så här så har jag också bett att du ska tänka till. Vad är det som berör dig? Vad hajar du till inför? Vad känns viktigt för dig att lyfta fram ur den här texten? Jag har sagt till dig just innan här att det här har varit en besvärande månad för mig när jag har tänkt på kravet. Han säger ni ska... Jag befaller er att ni ska älska varann. Hårda ord, men jag förstår Jesu bakgrund när han säger det där. Därför att, som jag också har läst Jesu ord, ni ska ge era liv för mig. Och därför så blir för mig centralt i den här texten att vara nära. Att vara nära varandra i livet. Att vara nära Kristus. Och det har också blivit närgående för mig. Det här väldigt mycket. Det har tagit tag i mig. Så jag är både tacksam och lite omskakad när jag sitter här och tänker på textens innehåll. Vad betyder det för mig i denna vår omskakande värld? Så har det varit. Ja, och när vi spelar in det här då så råkar det vara så att det här är den så kallade fredsdagen. Det vill säga den dag som man i Ryssland minns och högtidlighåller minnet av krigsslutet 1945. Och det känns ju rätt så konstigt. Mer konstigt än någonsin kanske med tanke på att vi har ett pågående krig. Den kristna trons segerdag ser annorlunda ut. Ja. Verkligen. Mm. Det är inga militärparader. Nej. Och
sammanhanget här som du ju sa, Svante, det är ju att det här är det som hos Johannes har fått namnet Jesus avskedstal. Och det sträcker sig ju över flera kapitel. Jag misstänker att vi tänker lika att det här är sammanställningar från lite olika sammanhang. Men när vi läser det och möter det i Bibeln så är det ju ett enda långt farväl egentligen. Och då tänker jag på att han står ju i slutet av sitt liv. Och då har man behov att summera. Ja. Vad har det blivit av mitt liv? Mm. Och det delar han med sig av då. Ja. Mm. Och jag har ofta, det har ju en tendens att dyka upp lite olika delar av det här avskedstalet som evangelie- och predikotexter. Så att under min och förmodligen också din pastorsbana så har vi då och då gått in i delar av det här. För mig är det ofta så när jag möter det här att jag sätter mig också in, jag har en tendens att liksom psykologisera. Och då tänker jag, vad är Jesus i för stämning? Och jag tänker att den är inte alldeles ljus. Icke. Inte alls. Och inte heller för lärjungarna. Nej. Det är ju en enda stor förlust efter de här åren. Lämna alltihop. Men hur blir fortsättningen? Möjligen kan man väl säga att det är lite välsignat för lärjungarna. För de fattar ju uppenbarligen inte förrän väldigt sent vartåt det barkar. Fast Jesus försöker att vara tydlig. Det var kanske väl för dem. Jag tror de inte förstod det. Ja. Och vi vet ju inte heller hur det blir med våra liv. Nej. Även om vi kan inse när håret börjar gråna och lite sådär att det kanske så småningom är något färre år kvar än de vi har levat. Ja. Så får vi ju lämna det till vår Herre. Ja. Ja. Men den sinnesstämningen här, kan den tänkas... Jag tänker alltså att den präglar vad Jesus säger här. För du fastnar starkt inför det här. Ingen har större kärlek än den som ger sitt liv för sina vänner. Nej. Och då funderar jag på, skulle jag, om jag hade varit i lärjungaskaran då, eller jag är det idag också, våga fortsätta följa vidare den vägen som han rekommenderade. Han började tidigt i förutbestämmelsen eller förutsägelsen att säga att det kommer att sluta illa. Nej, säger Petrus, det får inte sluta illa. Men segervägen går till synes rakt ner innan förvandlingen sker. Och så märkte du här i texten, för att er glädje ska bli fullkomlig. Ja, det är väl härligt. Ja, det är det. Det, är det, det går inte att föreställa sig ens, tycker jag. Nej. Alltså fullkomlig glädje. När du nu refererar till att det här är segerdag ute i vår politiska tillvaro. Då kan man ju känna att här har Jesus talat om en stor segerdag som väntar. Men den har ju existentiell prägel. Verkligen. Det här samtalet. Ja. Han ser längre än vad vi gör. Och, då minns jag, om jag får ta en berättelse för att förstärka det här om att göra sin glädje fullkomlig. En kollega till oss, vi var kollegor inom kriminalvården som pastorer. Han berättade att han skulle få vara med och måla ett missionshus i Östergötland. Mm. Han hade inte hållit i en pensel förr. Och så är det en målare som kom från Polen som sa: lägg på ordentligt. Lägg på så det täcker. Och så säger han: det är jag som ansvarar för slutbesiktningen. Jag tar ansvar för det. Och så tänker jag om texten, för att det är glädje ska bli fullkomlig. Jag bär ansvaret. Det är inte ni som har utvalt mig, utan jag har utvalt er. Tack för den. Det var en fin bild, tycker jag. Ja, den är stark. Det är inte vi som ansvarar för slutbesiktningen. Nej. Och så får vi
försöka att inte då hamna i en prestationstanke för mycket, vilket vi ju lätt gör som människor. Absolut. Det är ju väldigt lätt att snabbt, och du känns som att du har glidit omkring där lite under veckorna här, Svante. Mm. Skulle jag vara beredd att ge mitt liv för mina vänner? Frågan är, gör vi inte det i någon mening? Vi gör nog det ändå. Ja. Jag tror det också. Jag noterade apropå vänskap och man kan säga släktskap. Det finns en sång i sångboken som säger så här: det finns ingen jordisk släktskap. Det finns inget vänskapsband som binder hjärta till hjärta så fast ute i främlingsland som detta att äga en gemenskap med Fadern, en tro, ett hopp, att vara en andlig enhet som lämmar i Kristi kropp. Det var nog säkert inte så enkelt för lärjungarna att förstå att man var andligt släkt när det var så konstigt. Mm. Men Jesus hänvisar till fortsättningen. Mm. Därför ska glädjen bli, som han sa, fullkomlig. Mm. Och det betyder ju för mig alltså att när du noterade temat för söndagen, att växa i tro. Hur växer man i tro? Mm. Växer jag överhuvudtaget i tron? Ett sätt varpå jag känner andlig tillväxt i mitt eget liv, det är att dela gemenskap med andra som tror på Kristus. Samhörigheten. Och jag gissar att det var så för lärjungarna också. Tänk att vi får höra ihop. Och vi hör ihop därför att Jesus själv vill höra ihop med oss. Ja, och jag tänker, vi var lite inne på det redan, det här när man på något sätt försöker summera sitt liv. Och har jag verkligen levt ett liv i Kristi efterföljd? Mm. Det är ju, fällorna är många när vi glömmer nåden. Ja. Det är väldigt lätt eftersom så väldigt mycket runt omkring oss hela tiden handlar om krav och prestation. Men just nu tänkte jag också på att när det här nedtecknas i Johannes evangeliet, då är vi kanske framme vid 90-talet någonting, då har ju den kristna församlingen ändå existerat i någon form och på några ställen sedan Paulus började åka runt i början på 40-talet. Och en sak som varnas för, och egentligen varnas för kan man nog säga redan i apostlagärningarna, det är att söka martyrskapet. För läser man det här helt bokstavligt så skulle det vara det allra finaste. Och det ser vi ju i islamistiska former av islam till exempel, va? Hur martyrskapet hyllas och att man då får en särskild plats i paradiset direkt. Det är ju inte det Jesus vill säga. Det är inte rimligt, tänker jag. Ändå var det väl så att samtliga lärjungar mördades. Ja, enligt traditionen är det ju så. Men det var ju inte något man sökte upp, tänker jag. Nej. Utan det handlar ju om hur dyrbart är mitt liv i relation till mina nära, mina vänner. Alltså, det är ju om man har haft förmånen att bli förälder och kanske även far- eller morförälder, så kan man väl känna att man gladeligen skulle, eller gladeligen, men att man absolut skulle kunna ge sitt liv om det gjorde att något av ens barn eller barnbarnen så kunde få leva. Precis. Och det är väl en del av det. Men jag tror inte ändå att vi ska fastna för mycket där. Nej. För att det är ju ändå så att vi måste ju hela tiden återvända till vem är det som är, som du sa, slutbesiktaren. Och nu råkar det ju vara så att denne, våran käre gode Gud ytterst, är en nådesrik och kärleksfull Gud. Det är ju trösten att han har domen i sin hand, ja. som slutbesiktningen säger, nåd. Ja. Och han, som någon sa till mig för många år sedan, och det har fastnat, Gud är en orättvis domare, för han dömer alltid oskyldig. Det har varit min ledstjärna. Ja.
Men du sa innan här, Svante, att Jesus, det är ett ganska starkt ord. Detta befaller jag er, att ni ska älska varandra. Jag återvänder ofta till det här och hävdar med visst eftertryck, vänder på det lite och säger, det enda bud som återstår, man ändå tänka att Jesus finns. Han är jude, han talar i sin levnadstid till judar, där det finns en uppsjö av bud som man förväntas följa. Han har ett bud, att ni ska älska varandra. Om man tänker på det hållet, då är ju det rätt underbart egentligen. Fantastiskt. Och när du noterar denna dag som vi gör inspelningen här, att det är en segerdag i världen, då tänker jag, om Jesus fysiskt hade gått här på jorden eller sänt via tv-kanalerna sitt budskap, vad skulle han ha sagt? Vad skulle han ha gjort? Han har ju redan sagt, mitt rike är inte av den här världen. Han har också sagt, vad hjälper en människa om man vinner hela världen men förlorar sin själ? Och det kan man reflektera över en sån här dag. Ja. Det är... ja. Det kan man verkligen göra, Svante. Och jag tänker att vi har några röster. Jag är glad, kan jag säga, över att det just nu är så att påven heter med sitt påvenamn Franciscus. Ja. Och det budskap han sänder ut till världen, det är ändå ett budskap av fred, nåd och kärlek. Ja. Så ser det kanske inte ut genom ens närhistorien riktigt med våra påvar. De är ju lite olika. Men just nu, i dessa väldigt oroliga tider, och även om vi nu är goda protestanter och kanske skulle säga mer än så, så kan jag ändå känna att Gud genom Jesus Kristus, genom Franciscus och några andra goda röster ändå talar kärlekens ord till oss. Verkligen. Och det är gott. Och inte går hand i hand med de politiska systemen. Nej. Och militära. Nej. Aktionerna. Tvärsom. Det är intressant det här du kom in på, om att vi på olika sätt och vis som vill följa Jesus får inom situationstecken lida. Att det ska vara signum det där. Det är, hellre tar vi de smällarna och känner att rättvisan vinner. Mm. Det är stora insatser för många. Och in i, nu säger Franciscus, tänker på den diakonala biten. Det är en enda, det är väl vår väg att visa kärleken. Det är handling. Det var väl danske prästen Grundtvig och tänkaren som sa, människa först, kristen sen. Mm. Och det är väl Jesus visat i handling för inte bara lärjungarna då, utan in i mitt liv och i ditt liv, dag för dag, människa först. Och jag kan kristen tänka sen. I just den tid vi är satta i och den här förfärliga våren där vi, konstigt va, först fick vi vara med om det här, pandemin tar i alla fall ett rejält stopp, paus kanske vi ska säga för säkerhets skull. 2 veckor senare knappt så händer detta med att vi har krig så nära oss och som färgar in i vår vardag hela tiden. Ja. Och då tänker jag att den här uppmaningen från Jesus, att älska varandra, att den kanske är viktigare än någonsin, och att vi som tar det här på allvar, vi som är Kristus troende så gott det nu går och vill i alla fall följa i Jesu fotspår, att vi också vågar, för det kan kosta lite idag, att stå upp för freden, för icke-våldet, för kärleken. Detta betyder ju inte på något sätt att man accepterar krigshandlingar och terrorbrott. Men våld föder våld. Och Jesus
tror inte på våld. Han läker officerens öra i ett semane. Han gjorde det. Nu är det nog, säger han. Ja. Och så går han med. Och idag senast hörde jag våra korrespondenter som finns i Ukraina tala om att de har sett efterlämnade kroppar efter unga ryska soldater. Och jag tyckte de förmedlade det så fint. De här har också mammor som väntar på dem. Undrar vart de tog vägen. Och det är apropå existentiell ångest nu som är över vår värld. Vi kanske längtar mer än någonsin till befrielsens dag. Mm. Då det ska bli en ny tillvaro. Men ändå vill vi leva här och vara glada åt varje minut som går. Kan vi säga. Men det är ju givet, jag tänker på det, klokt tänkandet ryssar idag. Och förtvivlade ukrainare, ukrainska medborgare, inklusive andra länder i vår värld. Vilken turbulens, vad snett det har blivit, men vilken längtan vi har efter att det finns en framtid utan vapen. Ja. Och varje gång som vi möts i det här samtalet, i samtalet med er som följer oss nu, när vi möts till gudstjänst, så är det en motståndshandling. Jag vill hävda det. Det är det. Det är en handling för att kärleken vinner. Livet vinner över döden. Kärleken vinner över hatet. Varenda gång. Precis. Och där tror jag alltså att vi ändå, så gott vi nu förmår, följer i Jesu efterföljd och försöker följa hans enda bud. Att vi ska älska varandra. Det håller jag med dig om. Jag lyssnade till en fin konsert igår. Ganska många äldre som var med. Men jag tänkte att ja, det är också en demonstrationshandling. Ja. Musiken, ja. Tonerna, stämningen, livserfarenheten tillsammans. Vi följs åt. Och då frågar jag inte i första hand, är du en kristen bekännare? Utan är du en som bejakar livet, bejakar freden, bejakar kärleken? Mm. Det tycker jag var ett väldigt fint, en fin punkt för vårt samtal idag, Svante. Svante Myrén, min vän, tack för att du ville komma och vara med och samtala runt den här texten. Och nu får vi skicka detta vidare till alla er som lyssnar till oss, men också möter det här i gudstjänst ganska snart. Ja. Tack. Tack.